Ja, halloj, hallå. Se om jag hörs. Jag får tacka för inbjudan. Det var jätteinspirerande att komma hit idag. Jag bor alltså i, jag heter Björn Forsberg och bor på andra sidan Kvarken här, Västerbotten. Och tyvärr får jag säga väldigt länge sedan jag var över hit senast i Österbotten. Gått tillbaka till 1900-talet. Så gammal är jag. Och det har väl att göra lite grann med också EU. Alltså att avståndet på något vis har ökat över Kvarken på något paradoxalt sätt sedan vi blev medlemmar i EU, känns det som. Bara kort också kan jag säga att jag är forskare, statsvetare, närmare bestämt. Och jag kanske gör så här. Lite mera avslappnat kanske hålla i den. Och författare till de här två böckerna som ni ser i bakgrunden. Jag kommer att prata om tillväxt, om tillväxtens problem och om omställning, vad omställning innebär, hur man kan ställa om samhället från den tillväxtekonomi vi lever med. Hela världsekonomin har ju under senare år drabbats av stora skälvan, skulle man kunna säga. Vi får ständigt nya larmrapporter från olika hörn av världen om nya krishärdar. För att bara ta nu under den senaste tiden så har ju till exempel den grekiska krisen har ju återigen liksom eskalerat. Vi ser kris, bara för att ge några exempel, Brasilien som alldeles intill nyligen har framhållits som ett stort föredöme, alltså som en tillväxtföredöme, nu har hamnat i kris. En sjunkande ekonomi, alltså en krympande ekonomi. Man har gått in i recession. Kina, kraftig inbromsning under de senaste 1-2 åren. Kina har ju haft, som ni vet, en enormt kraftig, väldigt hög ekonomisk tillväxt under många år, men den har nu bromsats in ganska rejält under senare tid. Japan, där har vi också en negativ tillväxt för närvarande, alltså en krympande ekonomi, och vi ser liknande även i Europa, i EU-ekonomierna. Och faktum är att EU-ekonomierna som helhet är faktiskt fortfarande mindre än vad de var för 7-8 år sedan när vi gick in i den här finanskrisen. Vi har fortfarande inte kommit upp i samma volym som vi var 2007. Men den här finanskrisen och skuldkrisen som nu har varit mycket i rampljuset under de senaste åren är, som jag ser det, bara ett symptom på en mycket större och mer djupgående kris för vårt ekonomiska system, för vår industrisamhälle skulle man kunna säga, som handlar om att världen står inför en brist på, för vårt industrisamhälle, viktiga vitala naturresurser. Det handlar om metaller av olika slag, energi och annat. Och konsekvenserna av det här är ju då ganska ödesdigra, för det kommer i förlängningen att sätta stopp för fortsatt global tillväxt. Den här resursbristen som vi står inför. Vi har ju i vår del av världen, i västvärlden, haft tillväxt så där i 100-150 år. Det beror lite grann på hur man definierar saken, men en period då som också har, så att säga, ja, format oss själva, våra förväntningar på tillvaron, mycket av det som vi ser som självklart och naturgivet i tillvaron har byggt på att vi har haft den här perioden av ekonomisk tillväxt som nu, men där vi nu står inför tillväxtepokens ände och på tröskeln till någonting annat, någonting nytt. En ny period med andra förutsättningar än de som har format det samhället vi lever i. Ska vi se om det här fungerar. Men varje kris innebär ju också möjligheter, och någon har då lite fyndigt formulerat den här stora, enorma utmaningen som vi står inför, ja, det kan läsa själva, som att varje kris är en möjlighet och vi närmar oss nu den största möjligheten någonsin. Så om det kommer jag prata nu, alltså om tillväxtens kris och om omställningens möjligheter. Jag tror det är viktigt, även om det är helt uppenbart att vi är en insatt församling som sitter här idag, som våran lilla grupp här. Men jag tror ändå det är viktigt att ge den här lilla bakgrunden om, för att liksom ge perspektiv på vad omställningsutmaningen handlar om. Alltså det här är inte bara en fråga om att sätta miljöbilar på vägarna som diskussionerna i Sverige. Alltså hur löser vi klimatkrisen? Jo, teknik, fler så kallade miljöbilar. Alltså det är det perspektivet. Jag kan tänka mig att det är något liknande här i Finland. Utan det här är en mycket mer djupgående utmaning som handlar om liksom
att omvärdera hela samhället, inte bara ekonomin utan vad som gör livet värt att leva och vad vi lägger i ord som utveckling och välfärd och välstånd. Och vi har ju fått nu flera väldigt kloka inspel här uppe från scenen tidigare under dagen, så att jag, vi får se om jag kan tillföra. Men hela vårt, så därför den här bakgrunden om tillväxten, för hela vårt samhälle idag bygger ju på målet om ekonomisk tillväxt. Alltså i klartext att hjulen ska snurra snabbare och snabbare för varje år som går. För det är ändå det handlar om när vi har tillväxt. Att konsumtionen ska fortsätta att öka. Att julhandeln ska slå nya omsättningsrekord, vilket oftast sker, åtminstone i Sverige. Faktum är att för, inte nu senast utan året innan, 2013, så var det faktiskt en liten dipp i omsättningen i julhandeln jämfört med året innan. Och det är, så, det är liksom det föranledde ju då larmrubriker, och det här beskrevs ju då som ett varande ett stort problem, va, i den svenska debatten. Men nu senast var, så fick man ju snurr på julhandeln igen, och den är på väg uppåt i, ja, gammal god ordning. Att vårt resande ska fortsätta att öka med flyg och andra transportmedel är ju också någonting som ses som önskvärt och som ett led i det här större tillväxtprojektet i samhället. Så att exempelvis när flygresandet ökar, så brukar det här då, inte minst av ekonomireportrar, användas som en indikator på att hela samhällsekonomin utvecklas på ett gynnsamt sätt. Sen vet vi ju då att flygresan tar en miljö- och klimatkostnad, men det är som en annan diskussion som man kan föra i andra forum. Även att befolkningen ska fortsätta att öka, som här brukar jag ta min egen tidigare hemkommun Umeå. Jag bor i en kranskommun utanför Umeå nu som heter Vindeln, kan jag tillägga. Men Umeå kommun har sedan ett antal år tillbaka har man antagit ett politiskt mål om att i det närmaste fördubbla kommunbefolkningen under de kommande decennierna. Från i dagsläget, nu har man faktiskt nått 120 000 invånare, såg jag alldeles nyligen. Men när det här målet antogs låg man på cirka 110. Målet är att fördubbla kommunbefolkningen i princip till 200 000 invånare. Och det här är någonting som man motiverar med ekonomiska tillväxtargument. Det här är ett nödvändigt led i att stärka kommunens ekonomiska konkurrenskraft och i förlängningen för att stimulera den ekonomiska tillväxten. Så befolkningen måste öka för att vi ska kunna få ekonomisk tillväxt. Alltså det är så man resonerar i de dokument som ligger till grund för det här politiska målet. Så att även om man kan tycka att den globala befolkningsökningen är ett problem, det är nog ganska många överens om, så är det en helt annan ton i skällan när vi talar om våra egna kommuner eller vårt eget land. Jag är övertygad om att det är samma retorik här i Finland. Det här väcker ju förlängning, för det här är bara några exempel på tillväxtens uttryck. Varför har det blivit så här? Varför har tillväxten fått denna särställning som den åtnjuter i vårt samhälle idag? Och på den frågan finns det ju såklart många svar, men om man bara ska peka på det mest uppenbara, så är det ju så att om man ser ett längre historiskt perspektiv, så är det ju så att tack vare den tillväxt vi har haft under, säg, de senaste 100 åren, om man går tillbaka till det gamla bondesamhället och jämför med hur vi lever idag, så är det ingen tvekan om att vi har fått det fantastiskt mycket bättre rent materiellt jämfört med hur de flesta levde förr i världen. Tillgång till materiella bekvämligheter som man bara kunde drömma om i det gamla bondesamhället, tillgång till konsumtionsvaror, möjligheter att resa kors och tvärs i det globala rummet som liksom var helt otänkbart för inte särskilt länge sedan, och så vidare. Så att det är såklart en uppenbar orsak till varför tillväxten omhuldas så som den gör i samhället idag. Men det är också så att vi har ett ekonomiskt system. Styrketränad för att klara den här. Som kräver tillväxt för att fungera, för att inte kollapsa. Så vårt kapitalistiska marknadsekonomiska modell eller system förutsätter, den måste matas med tillväxt för att inte gå under. Nu är det klart så att, och det beror på en massa saker som tyvärr tiden inte medger nu att gå in på, men vi kan ju möjligen återkomma till det sen då, paneldiskussionen kanske eventuellt om det finns intresse.
Visst kan ekonomierna klara ett eller annat år utan ekonomisk tillväxt, men i det långa loppet är vårt ekonomiska system rökt om det inte levererar ekonomisk tillväxt. För då byggs det upp skuldbubblor väldigt snabbt i ekonomin, och exakt samma sätt som jag har sett ske nu under de senaste 7-8 åren sedan finanskrisens utbrott. Och hela systemet alltså destabiliseras, precis det som sker nu framför våra ögon och som har skett under de senaste åren, trots tal om återhämtning, trots tal om att ofta talar man om finanskrisen som någon historia, någonting som hände 2008 och sen har liksom allting varit på väg till det normala igen. Men faktum är att vi har haft en kontinuerlig finanskris allt sedan 2008. Så. Och sen... Hade jag haft lite mer tid på mig här skulle jag gå in och tala lite mer om det här med tillväxtens alltså höga mänskliga och sociala pris. Men det har ju då de tidigare föredragshållarna här, tacknämligt nog då, redan tagit upp. Så att jag kommer att ta upp ett annat av tillväxtens problem. Och det är nämligen, då som antyddes här inledningsvis, de tecken vi nu ser till att tillväxten faktiskt håller på att gå i väggen, eller att vi rent av är vid den punkten. Det här är en fråga som faktiskt har diskuterats under väldigt lång tid. Va? Alltså möjligheten, alltså att man kan inte, alltså en ständig tillväxt är inte möjlig på en ändlig planet. Va? Att vi förr eller senare så når vi någon slags tak eller vägg. Va? Alltså ändlös tillväxt funkar inte på den ändliga planet som vi faktiskt lever på. Där varnar man för redan i början på 70-talet kom det ju ett flertal rapporter, studier, essäer på det här temat. Så diskussionen har ju funnits där. Men vad vi nu ser är ju på något vis hur konturerna börjar skärpas och det som man då har varnat för under väldigt lång tid. Alltså att tillväxtens gränser är här. Och... Eller den ödesironi som då ibland på engelska betecknas som peak everything. Den ödesironi att vi står inför, eller att vi har nått eller håller på att nå utvinningstaket för en lång rad olika typer av resurser vid samma tidpunkt. Om man uttrycker saken på det sättet. Och här talar jag då till exempel om vanliga basmetaller, exempelvis då som järnmalm eller koppar. Så kallade sällsynta jordartsmineraler, som kallas för sällsynta jordartsmineraler därför att de då bara förekommer i väldigt liten koncentration i berggrunden och på bara vissa ställen på planeten. Men som icke desto mindre då är helt avgörande, extremt vitala för i produktionen av till exempel då, högteknologi som laptops och mobiltelefoner eller även solpaneler för att ta ett par exempel. Eller batterier till elbilar. Och när flera av de här sällsynta jordartsmineralerna står vi alltså inför en bristsituation inom hyfsad närtid skulle man kunna säga. Så att vi är på väg att nå kapacitetstaket. Och det har ju också att göra med så att vi har en ökad global efterfrågan på de här. LED-lampor är en annan sån här sak som är väldigt beroende av LED-teknologin av såna här sällsynta jordartsmineraler. Tillgången på sötvatten, färskvatten globalt, som också är ett annat exempel. Alltså vi ser hur de globala färskvattentillgångarna minskar nu alarmerande snabbt. Kanske inte ett problem i länder som Sverige eller Finland, men ser det om i omvärlden, alltså i Mellanöstern, Sydasien, stora delar av USA idag. Det här är vad som håller på att ske i Kalifornien nu, har ju varit aktualiserats på senare tid, alltså med flerårig torka och där man samtidigt då håller på att göra slut på grundvattnet. Tillgång på jordbruksmark som minskar också i global skala beroende då på att bland annat att vi exploaterar jordbruksmarken. Vi bebygger den, vi asfalterar över den. Men också på grund av jorderosion, markförstöring till följd av klimatförändringar och andra processer. Så att, exemplen är många, men det som jag kommer att fokusera på nu och som är frånsett vattnet då, för det är ju liksom vattnet behöver ju för vår överlevnad, det är självklart, men som ändå annars är mest kritiskt för vårt industrisamhälle och vår tillväxtekonomis för att ekonomin ska kunna fortsätta tillväxa, det är ändå energin. Och varför då? Jo, därför att hela vårt materiella välstånd och
så i princip allt som vi förknippar med vårt materiellt välstånd, med vårt konsumtionssamhälle, har byggt på förutsättningen att vi har haft en rik tillgång på billig energi. Alltså en rik tillgång på billig energi är den enskilt viktigaste förutsättningen för hela vårt industrisamhälle, kan man säga. Ändra på den förutsättningen och vi får ett annat samhälle. Och det är precis det som nu håller på att ske när vi balanserar på den så kallade oljetoppen. För den här energin som driver vårt industrisamhälle är ju då framförallt fossil, och viktigast av allt är ju oljan. Så. Och den globala oljeproduktionen har ju då planat ut under de senaste åren, den globala utvinningen av råolja. Vilket är ganska märkligt, man kan säga att den har planat ut under den senaste 10-årsperioden. Vilket ekonomiskt sett är ganska märkligt, därför att det här har ju skett samtidigt som jag har sett en ständigt ökad global efterfrågan på energi. Och även samtidigt som vi har haft rekordhöga energipriser, rekordhöga oljepriser under den senaste 10-årsperioden. Sedan 2005 kan man säga. Vilket ju då förstås, om man tittar liksom, ekonomiskt sett, alltså utifrån hur ekonomer vanligtvis resonerar, så är det här ganska märkligt, därför att det här sänder ju såklart ett väldigt starkt incitament till de ska säga, oljeproducerande bolag, oljeproducerande länder att öppna upp sina oljekranar ännu mer för att tillgodose den här ökade efterfrågan. Och varför sker inte det? Jo, på grund av geologiska realiteter, att geologiska begränsningar sätter stopp för en fortsatt ökning av den globala produktionen av råolja. Och då har man fått ta till såna här satsa på att utvinna vad man ska kalla för svårare olja istället då, i form av amerikansk skifferolja och liknande, som jag alldeles strax ska återkomma till här, för att täcka upp det här det så kallade behovet eller efterfrågan på energi. Va? Men då pratar vi alltså inte om den högpotenta råolja som har drivit industrisamhället så här långt, utan det är alltså sämre slags energi som kostar mer för samhället och som ger mindre tillbaka också. Och mycket talar för att vi i världen kommer att gå in i ett permanent produktionsfall inom de närmaste åren. Ingen vet ju exakt när det här kommer att ske, men mycket talar för detta, och det kommer ju i förlängningen. Det här sker ju såklart inte från en dag till nästa, men i förlängningen kommer detta att få väldigt långtgående konsekvenser. Man kan säga att det innebär att vi står i princip inför en övergång från ett högenergisamhälle där vi lever idag, som möjliggör exempelvis en miljard bilar på planeten som det finns för närvarande, lite drygt till och med en miljard bilar, som möjliggör ett intensivt trafikflyg och som möjliggör ett globalt konsumtionssamhälle, till någon form av lågenergisamhälle som bygger på helt andra förutsättningar. Ja. Oljeepoken, om man sträcker ut den och ser på den i ett lite längre historiskt perspektiv, så kanske den kommer att gestalta sig någonting liknande den här grafen här. Som en sådär 200-årig parentes i mänsklighetens utveckling, mänsklighetens historia. En 200-årig parentes där vi då för närvarande befinner oss på den absoluta toppen, och som har möjliggjort som har skapat den värld som vi lever i, och det är mycket av det som vi ser som självklart och naturgivet i tillvaron, men som för en betraktare före eller efter den här korta, historiskt sett korta oljeepoken, är allt annat än självklart och naturgivet. Nu finns det ju många, jag ska säga, poänger att göra kring det här med framtidens energiutmaningar. Och jag ska bara peka på några saker. Det finns ju väldigt många tunga puckar här i kring den här frågan. Men om jag ska bara peka på några saker, så är ju då för det första förnyelsebar energi är ju inte någon lösning i det här sammanhanget, alltså i termer av att det skulle kunna hålla igång ett gigantiskt globalt konsumtionssamhälle och med de globala transporter som vi har, liksom transportsystem vi har skapat oss med
förnyelsebara energilösningar med vindsnurror eller med solpaneler eller biobränslen. Självklart behöver vi satsa på förnyelsebar energi, att ställa om till förnyelsebara energilösningar. Men vi behöver samtidigt en realism om var, alltså den typ av ekonomi som går att drivas förnyelsebart, det är en helt annan ekonomi än den globala ekonomi vi lever med idag. Alltså man kan till exempel inte tänka sig att flyga på årlig, för att ja, ta det här exemplet då, semester till Thailand med hjälp av vindsnurror eller solpaneler eller vad det nu är för förnyelsebara energilösningar man har. För närvarande så drivs ju de globala transportsystemen till cirka, det finns lite olika uppgifter på det här, men cirka 90% med fossil energi och framförallt olja. Och det är väldigt svårt att se hur man ska kunna växla över det här till så att säga förnyelsebara alternativ så länge vi har den volym av globala transporter vi har idag. Men det känns inte som att den insikten finns riktigt i den politiska debatten, och nu går jag från det, liksom det svenska perspektivet. Men känslan är ju att det är ungefär samma retorik i hela västvärlden. Alltså att det här handlar det, för som det ofta läggs fram så är det ungefär som att, ja men låt oss, vi växlar ut lite olja, fasar ut lite olja och lite fossil energi och så fasar vi in motsvarande mängd förnyelsebar energi, som att det bara var att byta ut det ena mot det andra. Men det är inte så enkelt, utan det här ställer ju väldigt långt, alltså mycket mer grundläggande krav på samhällsförändringar. Alltså eftersom den förnyelsebara energin inte kan driva, den har inte samma kapacitet som de fossila energisystemen. Så innebär det förlängning att vi behöver ställa om till en ekonomi som liksom inte är lika resurskrävande, som inte kräver lika mycket energi för att drivas. Sen för det andra, så om man nu lyssnar på industrin idag, så den olja som man nu hoppas ska liksom hålla igång vårt industrisamhälle framöver, det är inte samma enkelt tillgängliga, som jag då sa nyss, högpotenta raketbränsle till olja som har drivit industrisamhället så här långt. Och som man då ofta har funnit på landbacken, ganska enkelt tillgänglig och som sagt av hög kvalitet. Utan vad vi talar om nu framöver, det är ju då vad man skulle kunna beteckna som svår olja. Svår i den bemärkelsen då att den är i svår geografisk miljö eller svår politisk miljö. Alltså det kanske är oro i den, som det då är i många håll i världen där man utvinner olja idag. Men också att det kostar då, alltså det kostar mycket, att det kan också vara svårt i den meningen att den är av sämre kvalitet, och att det då i förlängningen, alltså det kostar väldigt mycket att omvandla det här till en användbar energiprodukt. Och den kanadenska kärsanden som den här bilden då illustrerar är ett bra exempel på det. Det här är då från Alberta i Kanada, som har blivit något av ett mecka för den globala kärsandsindustrin. Och kärsand är ju, som redan bilden här antyder då, en väldigt smutsig industri. Alltså det är, men som också för att omvandla kärsanden till någonting användbart, en användbar fossil energi, så krävs väldigt stora mängder grundvatten, men också naturgas faktiskt. Men vi talar även om sådant som djuphavsolja, som har blivit väldigt lukrativt nu under senare år med de höga energipriser som har varit. Alltså att man borrar efter olja på flera tusen meters havsdjup, exempelvis utanför Brasiliens kust, det är ett sådant exempel. Och givetvis den amerikanska skifferoljan och skiffergasen, som har varit mycket, mycket halabalok kring även här i Sverige, och jag antar även i Finland under senare år, och som har utmålats också som att det skulle kunna liksom inte bara rädda den amerikanska ekonomin framöver, utan även liksom kunna på något vis hålla igång hela världsekonomin, den här skifferoljan. Men som faktiskt nu har redan passerat sin, så att säga, produktionspeak, och nu faktiskt det senaste halvåret så har produktionen av amerikansk skifferolja börjat sjunka av diverse olika orsaker. Men det här leder ju då vidare. Den svåra oljan är ju då
Problemet här är, och vilket ställe hela vår världsekonomi inför ett jättestort dilemma, för att det ska vara intressant att satsa på sådant som skifferolja eller djuphavsolja eller kanadensisk kärrsand, så måste alltså energipriserna upp på väldigt höga nivåer. Och de nivåerna är exakt samma nivåer som knäcker den globala ekonomin. Och det här sätter världsekonomin inför ett jättelikt dilemma, för vi har haft en prisnivå på energi nu under senare år som faktiskt har varit högre än vad den globala ekonomin kan bära. Och som säkert många här känner till, så har oljepriset under den senaste typ 9-10 månader någonting fallit tillbaka väldigt kraftfullt. Men det är också ett resultat av att priset dessförinnan har legat på en allt för hög nivå under ganska lång tid då. Och nu har vi då sett en nedgång. Men vad innebär det då i förlängning? Och det innebär ju att jag vill inte bli för teknisk, men för att man brukar säga att när oljepriserna går över 70-80 dollar fatet, och olja handlas ju då i fat på den internationella marknaden. När oljepriset går över 70-80 dollar fatet, då börjar världsekonomin att hacka. Och under, man säger från början 2011 till fram till senaste sommaren, alltså sommaren 2014, under 3,5 år så låg oljepriset permanent på över 100 dollar. Alltså betydligt över den gräns som världsekonomin egentligen klarar på längre sikt. Nu har de fallit tillbaka. Men då är problemet istället att nu är priserna så låga med industrins mått att det blir inte längre intressant att satsa på sånt här som skifferolja eller djuphavsolja eller kanadensisk kärrsand eller vad det nu kan vara, som då kräver väldigt höga oljepriser för att det ska bli lönsamt. Va? Så det är det som är dilemmat. Nu har det ju talats mycket om återhämtning sedan finanskrisens utbrott. Att världsekonomin då är, man har liksom upprepat det här mantrat om återhämtning, men jag har väldigt svårt att se att tillväxten skulle kunna återvända i den form som vi hade den från, om det ska säga, under hela efterkrigstiden och fram till 2007, alltså innan, precis innan finanskrisens utbrott. För i den här nya verkligheten med resursbrist och med peak oil, då att vi har nått oljetoppen och så vidare, vad som händer är, när vi får en verklig återhämtning i världsekonomin, det är också att med tanke på den ökade konkurrens vi har idag om de ändliga tillgångarna, på grund av att inte minst då att länder som Kina och Indien har kommit in starkt i bilden under de senaste 10-15 åren, men även på grund av andra faktorer. Vad som händer är ju då att med marknadens lagar, att resurspriserna sticker i höjden till en punkt där återhämtningen knäcks. Och det är faktiskt det är precis det som vi har sett spelas ut nu under de senaste 7-8 åren, om man går in och tittar närmare på vad som har hänt. Va? Så att finanskrisen är i grunden en resurskris. För att förstå inte bara varför finanskrisen bröt ut när den bröt ut, som skedde precis i spåren av att vi hade haft de högsta oljepriserna någonsin sommaren 2008. Utan också för att förstå varför finanskrisen har fått sådana enorma globala konsekvenser, och inte minst viktigt varför världen ännu efter så många år, inte världsekonomin, ännu inte har fått upp varvet igen, så landar vi i resursförklaringar. Jag går inte in närmare på det nu, men bara en iakttagelse. Några stycken som har varnat för det här. Det finns ju folk som har varnat för det här och under ganska lång tid och pekat på de här riskerna och även argumenterat för att vi faktiskt har nått tillväxtens ände. Att vi är vid denna punkt nu där fortsatt global tillväxt inte är möjlig. Men vad man har kunnat se nu under senare tid är ju att den poletten verkar trilla ner nu även inom delar av etablissemanget. Alltså fortfarande pratar vi bara om enskilda individer, men ändå tycker jag ganska intressant. Den här mannen här då, Michel Sapin, det blir på svenska blir det Mikael Gran, man översätter det. Han är ingen mindre än Frankrikes finansminister, och han sa i höstas på en presskonferens att han tror att tillväxten är över, inte bara för Frankrikes del utan för hela Västeuropa. Och då byggde han den analysen väldigt mycket på ungefär samma saker som jag drar fram här. Jag tycker liksom det är väldigt intressant att det kanske ändå kan ses som ett tecken på att i förlängningen, alltså ett förändrat samtalsklimat och en ökad insikt.
Så tillväxtepoken, alltså som man säger till, jag har väldigt svårt att tro, som jag sa då, att att vi ska kunna se en verklig global tillväxt framöver. Det är klart att vi kan få se tillväxt i säg, enskilda länder, enskilda regioner. Men då blir det också på något vis på bekostnad av andra länder och andra regioner. Det är inte det här win-win längre som man har talat om under globaliseringseran. Utan vi är på väg in i en annan tid. Och frågan är ju då, hur möter vi den här nya verkligheten? Och för att förenkla saken så kan man väl säga att det finns två alternativ, alltså om man enkelt uttryckt. Och den ena vägen, eller ena alternativet, kan vi kalla för konfliktvägen. Och där hamnar vi om vi inte är beredda att ompröva vårt sätt att leva, om vi inte är beredda att överge eller ompröva vårt konsumtionssamhälle, vår tillväxtekonomi. Då kommer vi också att gå en värld till mötes med ökade konflikter, ökad destabilisering. Och det lovar ju ingen så här jättevacker framtid, men ändå om man ser på de större rörelserna nu i det internationella samhället, så är det ändå ingen tvekan om att det är ditåt väldigt mycket av utvecklingen barkar för närvarande. Och det är i stort som smått, man ser det till exempel nu hur man inom politiken, hur både stormakter och andra länder nu positionerar sig för att försöka ta kontroll över de sista fossila energitillgångarna till exempel. Man ser det exempelvis, för att bara ta ett konkret exempel, i Sydkinesiska sjön, hur länderna i det området nu håller sig framme. Här är det omstridda gränser i de här vattnen, för att försöka då tillskansa sig den olja och naturgas man tror ska finnas i stora mängder under havsbotten där. Vilket leder till ökade spänningar. Vi ser samma tendenser upp i Arktis och vi ser det på andra håll. Vi ser också en ökad social oro i samhället, men jag ska inte gå in på det närmare nu, men som också har en väldigt tydlig koppling till hela den här resursen. Alltså att vi har nått peak everything, eller på väg att nå... hamna i resursbrist, inte bara när det gäller energi utan många andra naturtillgångar. Det andra alternativet, det är ju då omställningsvägen, och helt enkelt att erkänna att här står vi inför stora utmaningar. Varför inte göra det bästa av situationen och inleda ett omställningsarbete på vår egen plats där vi själva lever, alltså i vår egen närmiljö. Och där vi faktiskt har stora möjligheter också att påverka utvecklingen. Här i Jakobsdal kanske vi inte kan påverka vad som händer på Wall Street eller i Brasilien eller någon annanstans. Men vi har väldigt stora möjligheter att påverka den lokala inriktningen. Så omställningstanken bygger då på att tvärt emot, om man ser på... Inom miljöpolitiken och inte minst inom klimatpolitiken så har det funnits väldigt länge då en idé om att saker och ting måste ske uppifrån och ner. Va? Alltså att inom klimatpolitiken är ju idén alltså att först ska vi framförhandla det här banbrytande globala klimatavtalet om utsläppsreduktion, reducerade utsläpp av växthusgaser. Men först när vi har det här avtalet i hamn, så kan vi börja agera, världens länder, världens folk. Men inte förrän dess då. Och nu har det ju förhandlats i över 20 års tid. Och vad har kommit fram? Alltså ärligt talat inte särskilt mycket. Kyoto-avtalet var väldigt urvattnat redan när det kom till stånd och så vidare. Och sen urvattnades det ytterligare. Så att, omställningstanken börjar ju då i den andra änden. Alltså att, och är väl också ett svar på den... liksom frustration och kanske framförallt frustration inom miljörörelsen över att svårigheten att komma fram liksom den politiska vägen. Det är klart att vi behöver liksom driftiga politiker och politiskt ledarskap, men det är väldigt svårt att se det idag om vi pratar om på de högre nivåerna. På den lokala nivån kan det finnas driftiga politiker, åtminstone i min erfarenhet från Sverige. Jag har forskat mycket om omställning i svenska kommuner. Men de här som politikerna som har en den här typen av visioner, de gallras ju bort högre upp i systemet, därför att de liksom matchar inte de förväntningar som dagens samhälle har på sina ledare. Och det är ett stort problem.
Och så att omställningen bygger som sagt på att också att vi börjar nu, alltså när vi faktiskt har ett större manöverutrymme än vad vi kanske har imorgon när vi står med byxorna nere och inte kan göra de här exempelvis investeringarna, till exempel järnvägar eller vad det nu kan vara som kan bli helt, visa sig ovärderliga i en mer resursknapp framtid. Exempelvis i Grekland, den här bilden är från Grekland, jag har inte tagit den själv kan tillägga, men den är i alla fall... Jag var där för 2 år sedan och intervjuade folk om den grekiska krisen och liksom bara för att se vad man kan lära av vad som händer i Grekland. Och då nämnde man ju bland annat hur järnvägsinvesteringar, man har börjat bygga järnvägar i Grekland som man har tvungna liksom att bara lägga på is på grund av krisen. Fast man nu mer än någonsin skulle behöva de där järnvägarna så har man inte pengar att färdigställa dem. Så desto viktigare nu att lägga våra pengar på alltså framtidens hållbara infrastrukturer istället för att lägga de här pengarna på att bygga nya motortrafikleder eller kärnkraftverk eller vad det nu kan vara. Så att, vad är då omställningen? Så. Utmaningen är enorm. Alltså, omställningsutmaningen är ju det är en fråga som går in i alla delar av samhället kan man säga. Alltså det handlar ju om samhällsplaneringen. Vi behöver ställa om samhällsplaneringen från en väldigt bilorienterad samhällsplanering vi har haft under hela efterkrigstiden som har byggt på att man bygger bostäder på en plats och bygger man handel någon annanstans och så bygger man kanske arbetsplatser någon annanstans igen och så ska man då förflytta sig mellan de här punkterna och helst med bil va, och skapa väldigt stora transportrörelser i samhället. En planering för omställning bygger tvärtom på en närhetsidé. Liksom. Man ska inte behöva ta bilen om man ska handla i en liten mjölk till exempel. Som det är nu i många svenska städer idag. Att det finns liksom knappt möjligheten att handla om man inte har bil. Va? På grund av en medveten förd politik. Och ekonomin behöver ställas om. Jag kommer strax återkomma till det. Arbetslivet, alltså formerna hur vi arbetar och med vad, det är väldigt stora förändringar vi står inför. Men djupast sett är ju omställningen en mental utmaning som handlar om att ställa om våra förväntningar på tillvaro. För som sagt, så länge vi inte är beredda att ompröva det rådande ekonomiska systemet och vårt nuvarande konsumtionssamhälle, det är klart att kommer det här också bli en väldigt jobbig och smärtsam process. Desto viktigare därför att se liksom vilka möjligheter som omställning kan öppna. Alltså vad vi kan få mer utav. Inte bara som det tyvärr ofta är om man tittar på, liksom, på miljödebatten. Att det är väldigt mycket, jag tror många fokuserar idag på liksom mer på vad vi tvingas försaka. Alltså, men det blir som en fokus, att man har en idé om att omställning eller att skapa ett hållbart samhälle, att många drar likhetstecken med uppoffring, lidande, försakelse, kris, istället för att se att det här också kan öppna möjligheter. Också i en verklighet, om man ska backa bandet lite grann, där den ekonomiska tillväxten faktiskt inte längre gör oss lyckligare och mer välmående, utan tvärtom så finns det då mycket som talar för att vi, alltså ett sjunkande välmående, sjunkande livskvalitet i dagens samhälle med direkt kopplingar till det ekonomiska system vi har. Så att det, varför inte se det här som möjlighet att förverkliga någonting annat istället? Och att då få utrymme för sånt som flera då har varit inne på här redan. Alltså i dagens väldigt konsumtionsfixerade samhälle så undantränger vi ju sådant som vi egentligen anses som viktigare. För då går man ut och frågar folk på gatan värdesätter du som viktigaste tillvaron, då är det ju oftast svarar folk med sociala relationer, närhet till vänner, släktingar, så alltså att ha den här starka sociala banden ses som väldigt centralt för ens välmående, som det viktigaste. Här uppe i Norden brukar vi också tala om att när man tittar på den forskning som görs då, Att vistas ut i naturen. Och det bekräftas ju också av annan forskning som att det här är väldigt viktigt för människans välbefinnande. Ändå, om man ser på Sverige, jag kan inte den finska situationen, så minskar ju vårt vistelse i naturen från år till år bland svenskarna. Så vi svenskar lever väl inte riktigt som vi lär eller som vi skulle vilja leva.
Och det är väl också att vi är fast i den här väldigt starka idén eller berättelsen om konsumtionssamhället, va? Och att det, myten om att det är det som vi ska prioritera för att liksom må gott, va? Att vi ska åka till shoppingcenter, vi ska åka till Ikea på helgen, va? Det är det som är viktigt, va? Det är det som värdesätts, va? I det offentliga rummet. Men det ger också utrymme för, förutom sånt som redan nämnts utav tidigare här under dagen, alltså för en mer av delaktighet. För som jag sa, så idag finns det väldigt mycket, alltså en resignation i bland vanligt folk. Alltså när man ser på klimatutmaningen exempelvis, så vad vi får lära oss, eller vad vi intalas hela tiden, det är ju att vi inte kan påverka utvecklingen. Vi får hela tiden höra att utvecklingen styrs någon annanstans. Det är marknaden som styr utvecklingen, eller EU som styr utvecklingen. Det är våra politiker som styr utvecklingen, inte vi själva. Och det här skapar ju också en uppgivenhet, en resignation, till exempel när det gäller klimatutmaningen. Alltså att, vad spelar min insats för roll, va? För att vi är så fast, tror jag, i det tänkandet, va? Men det här är ju en omställning som omställning handlar om att vända på perspektivet, att se att vi har makten ligger faktiskt i våra egna händer. Självklart finns det saker som vi inte kan påverka på grund av lagstiftning eller EU-regler och annat, men det finns också mycket som vi kan påverka. Så det kanske är där vi ska först lägga energin till att börja med. Framtiden är nära. Alltså det finns ju ingen generalplan för hur vi ställer om samhället, utan det måste som sagt ske väldigt många olika saker på olika nivåer i olika delar av samhällslivet. Men om det är någonting man med någorlunda säkerhet kan säga, så är det ändå att en framtida ekonomi är mer lokal än dagens väldigt globaliserade ekonomi. Och det beror ju på flera saker, men framförallt då på detta med att vi... Det finns liksom inte förutsättningar att hålla igång alltså transportsystem liknande dagens globala transportsystem i en mer resursknapp framtid. Så att mycket av den produktion och handel som idag sker i global skala kommer av nödvändighet att föras närmare oss själva i framtiden. Och vi är nog redan i den processen, det finns tecken på det. Helt enkelt, närmare, eller vad som är lokalt, kan ju, det är som alltid relativt, ja, men vi kommer att producera i större utsträckning våra förnödenheter, mat och annat, i vårt lokala närområde eller regionala närområde, vårt eget land, eller lite beroende på vad det handlar om för typ av produktion, såklart, i framtiden då, än vad vi gör idag. Och här finns det också, det finns ju liksom en oändlig mängd, oändligt många exempel på liksom vanvettiga transporter idag som bara är, alltså i den globala handeln, som är, liksom bara kan försvaras med att vi fortfarande har relativt låga energipriser. Och det finns många lågt hängande frukter, det finns ju mycket som vi kan förändra utan att det ställer krav på väldigt stora livsstilsförändringar. Sen kommer vi kanske dit också, men när man pratar om lågt hängande frukter, jag brukar ta upp det här exemplet med äpplen. I Sverige är det i alla fall så att när man går in i svenska livsmedelsbutiker idag, så ser man att väldigt mycket av de äpplena som ligger i fruktdisken kommer från väldigt långväga ifrån, alltså från Argentina eller Chile eller Nya Zeeland eller så, trots att vi har utmärkta förutsättningar att odla dem i vårt eget närområde och säkert även här i Finland. Så att det är samma sak, va? Det är ett exempel på en väldigt enkel omställning som inte innebär the end of the world, utan det man än ruckar på reglerna eller på spelreglerna lite grann och når samtidigt en stor resursvinst. I Sverige importerar vi för övrigt äpplen idag för nästan 1 miljard om året. Men det handlar också om sårbarhet och att... för att det... När den globala ekonomin nu står inför någon slags destabilisering, och vi står inför någon form av avglobalisering i förlängningen, så kan vi inte räkna med att den globala marknaden med samma självklarhet som vi har vant oss vid kommer att leverera våra förnödenheter, mat och annat, va? I takt med att såna här globala...
system i den globala ekonomin bryter samman eller fallerar, utan, och det finns ju redan nu exempel på sårbarhet, alltså i form av hur där för vi har ju byggt upp leveranskedjor som idag som bygger på, alltså det är en mängd olika länkar, och där det räcker egentligen att en av de här länkarna brister för att våra livsmedelshyllor i våra livsmedelsbutiker ska gapa tomma väldigt snabbt. Det tar bara en eller två dagar, brukar man säga. Max tre kanske. För att ta ett konkret exempel, det var en generalstrejk i Frankrike för några år sedan när bland annat åkerinäringen var indragen i den här, och det innebar alltså att livsmedelshyllorna i livsmedelsbutikerna tömdes på en till två dagar. Bara för att den länken brast. Och i Sverige och Norge är de länder i Europa som har den lägsta självförsörjande förmågan idag. Och vi har i Sverige en väsentligt lägre självförsörjande förmåga än vad ni har här i Finland. Vilket jag också brukar påpeka hemma i Sverige. Och det här är ju inte då ett resultat förstås, då inte ett resultat av att Sverige befinner sig i en som nordlig geografisk zon, för det gör ju Finland också, utan det har ju politiska orsaker. Och ni kanske har, jag ska inte säga att det är inte säkert att Finland är en stor förebild, det finns säkert problem här också, men det finns ändå en skillnad, så att vi har en på grund av reformer inom jordbrukspolitiken bland annat, på grund av att vi avvecklat beredskapslager och sånt som vi hade fram till 90-talet i Sverige, så har vi en väldigt sårbar situation om det skulle uppstå någon form av störning i systemet. Och ni har ju en annan historia här i Finland, så det kanske kan förklara att ni liksom inte har gått lika långt i att avveckla, att bli lika sårbara som vi är, jag vet inte. Vi kan ju återkomma till det också kanske. Intressant hur som helst. Och det här är ju såklart argument för att stärka den lokala ekonomin. Alltså, det behöver inte kanske betyda att vi ska bli 100% självförsörjande på allt. Vi kommer säkerligen att handla med omvärlden även i framtiden, som vi har gjort i all historisk tid. Men åtminstone att minska vår sårbarhet från i nuläget och väldigt hög sårbarhet till en lägre. Det rör på sig idag, och det är roligt att se om man drar ut tidsperspektivet 5, 7, 8 år, så det har hänt väldigt mycket. Och återigen, jag kan inte den finska situationen, men i Sverige så den svenska omställningsrörelsen, för det finns alltså en omställningsrörelse som växer väldigt snabbt för närvarande. Och det här är ju också en internationell rörelse, uppstår ju då ursprungligen i England. Och vi ser idag, alltså jag pratade ju med några här i publiken tidigare, så det verkar som att det är samma tendenser här. Ett starkt ökat intresse för lokal odling till exempel, för lokal producerad energi, alltså man sätter upp egna solpaneler, för ekologisk produktion, för återvinningsbutiker. I där jag bor, den här lilla orten Vinden utanför Umeå, förra helgen så hade vi en Gå och ge-dagen hette den. Då man fick ställa ut kartonger med grejer som man ville bli av med utanför sitt eget hem. Va? Så kunde folk gå och plocka där. Va? Så det gjorde ju folk då på byn. Jag ställde själv ut tre kartonger med böcker och blev av med det mesta. Så att det är liksom det här med alltså resurstänkande. På ett plan så är det ju tuta och kör som gäller fortfarande. Men det händer samtidigt väldigt mycket under ytan. Jag ser att tiden börjar gå här, och jag ska ta ett par exempel som är från den här boken Omställningens tid som ni såg på skärmen inledningsvis. Alltså ett par exempel på platser som går före i omställningen och som visar lite om, för omställning som sagt kan handla om så många olika saker, men det handlar väldigt mycket inom omställningsrörelsen om matproduktion, och det är inte så konstigt för att vi politiska system kan krascha och börser kan krascha, men vi måste fortfarande äta, så att därför är ju maten väldigt viktig. Så. Och en väldigt sån här tycker jag är väldigt intressant och hoppfull trend som kommit under de senaste åren, så internationell trend, är ju det här med stadsodling.
som på något vis utmanar den industriella idén om hur man ska producera mat och var man ska producera mat. Och jag har då besökt de två storstäder i världen som har kommit längst med just stadsodling. Och den ena är Detroit i Nordamerika, en stad som är känd, som ni vet, för problem, social misär, arbetslöshet, kriminalitet. Det är ju den också säte då för de tre stora amerikanska biltillverkarna. Den som har varit då i slags nedgång under väldigt lång tid, under decennier. Och som faktiskt gick i konkurs också för ett par år sedan. Och några förra eller förra året, som är säkert också många här känner till, ska jag gissa. Och det är väldigt långtgående förfall. Som det här bilder som jag då tagit i centrala Detroit, eller inre delen av Detroit, visar då på graden av förfall, hur det kan se ut längs gatorna. Men vad som är så roligt och hoppfullt med många av de här omställningens förebilder, de som går före och visar på vad som är möjligt, är ju, alltså det här är ju ofta, alltså det är ofta krisdrabbade platser, ska jag säga, men vad som är så roligt är att man ofta kan vända på det som är liksom problem till möjligheter. Och som i fallet Detroit, som då har i nuläget cirka 65 000 ödetomter. Den vita medelklassen har i stor utsträckning flytt då de inre delarna av staden, och det är kolossal massa ödetomter. Det är då någonting som man har på senare år då vänt till en möjlighet till uppodling. Och som här i Detroit också, det är en stad som är där det finns väldigt lite livsmedelsbutiker. Man brukar kalla det här för, alltså på engelska då, för food deserts. Alltså det är städer, samhällen där du i princip inte hittar någon vanlig livsmedelsbutik. Du hittar McDonald's och du hittar 7-Elevens. Du kan köpa snacks och så, men det är väldigt dåligt beställt med bra råvaror, bra livsmedel, vilket också är ett folkhälsoproblem, givetvis. Så de här odlingarna är också en kommer ju in som ett svar på det problemet, alltså att kunna erbjuda människor bättre livsmedel. Men dessutom så, förutom då att producera mat, det här är faktiskt också en stad där det finns ett betydande svältproblem, fast det då är världens rikaste land, så leder det här till massa positiva sociala spinoffer. Alltså i form av att folk kommer samman kring de här odlingarna. Alltså att det är folk som jag intervjuade där som vittnar om hur det här då har skapat trevligare, bättre grannskap. Alltså det har ökat boendekvaliteten för människor. Man kommer samman runt odlingarna, det blir någonting att, alltså man, som förenar människor, och ja, alltså det blir grönare, och man talar till och med om hur, jämfört med områden där man inte hade odlat upp, alltså att kriminaliteten hade minskat i de här områdena med odlingar. Det kanske inte finns någon forskning på det, men ändå, alltså det. Och det här är ju en bild som inte bara gäller Detroit, utan det kommer ju igen även på andra platser. Ja, det finns mycket sådana här bondemarknader i Detroit också. Det är faktiskt en storstad i västvärlden som har flest sådana här farmers market. Vilket är lite paradoxalt med tanke på att det då är mest känt som en bilens huvudstad. Och där man även säljer väldigt lokalt producerat, som sånt som är odlat i mitt inne i stan faktiskt. Ett annat exempel, jag ska inte gå in på det nu i tiden, jag hinner inte det, men Havanna är ju då det andra odlingsexemplet, stadsodlingsexemplet. Jag ska inte gå in närmare på det, ska jag säga. Men det är där man har växlat upp det här med stadsodling ännu en nivå. Och det finns jättemycket spännande att säga om det. Och Kuba är ett väldigt speciellt fall då, i och med att man har varit isolerad från omvärlden ekonomiskt på grund av sanktioner och sånt där. Men också av den anledningen tvingas in på vägar som andra länder inte har. Och har också på så vis faktiskt lärdomar för omvärlden nu när vi lever i omställningens tid. Bland annat så har man ju då ställt om det kubanska jordbruket från ett väldigt tungt industrijordbruk, importerat från Sovjet i princip, men den sovjetiska modellen, mycket tunga maskiner, bekämpningsmedel och så vidare, till ett i huvudsak idag ekologiskt jordbruk, samtidigt som man har lyckats öka avkastningen. Så man producerar mer livsmedel idag med ekologiska metoder än vad man gjorde förr med traditionellt industrijordbruk. 3-4 minuter. Okay. Sen ett varningens ord, därför att jag tror att vi behöver
Man behöver en realism också kring när vi pratar om det här med omställning, och också en insikt om att liksom de stora, starka krafterna går fortfarande i fel riktning. Och idag finns det en dubbelhet i, inte minst då i politiken, när det gäller de här frågorna, när det gäller miljöutmaningarna, och där man exempelvis då i många svenska kommuner profilerar sig som gröna och hållbara i största allmänhet, samtidigt som man satsar mångdubbla resurser på sånt som motverkar ett hållbart samhälle, som i en högre grad låser in oss i de här ohållbara strukturerna som vi behöver bryta oss ur. Och det här är ju då ett exempel från Umeå, där man förra våren tog första spadtaget till ett nytt IKEA-varuhus på vad som då beskrivs ofta som den bördigaste jordbruksmarken i övre Norrland i Sverige. Där bygger man nu ett på Röbäckslätten söder om Umeå ett nytt IKEA-varuhus. Förutom IKEA, som i sig är en symbol för konsumtion och slit- och slängsamhälle, så kräver IKEA då dessutom att ett 90-tal ytterligare affärsetableringar ska ske då i anslutning till varuhuset. Och det här har man räknat på, det kommer att generera tiotusentals extra dagliga biltransporter i Umeå, och det kommer givetvis slå undan en massa butiker där människor lever i sin närmiljö och så vidare. Men man kommer undan med det. Man kan alltså samtidigt som Umeå då gör nu profilera sig och ansöker om att bli Europas miljöhuvudstad, samtidigt som man för, det är liksom det här man lägger de stora resurserna. Och det är då det avgående kommunalrådet som står längst till vänster, kan jag också tillägga. Men det här är inte något unikt, utan så här ser det ut generellt, va? Bland de svenska kommunerna idag. Jag är ganska övertygad om att det är liknande här i Finland. Så därför ska jag bara sist ta ett lite hoppfullt exempel allra sist här, som är då från, också från Nordamerika, liksom Detroit, som handlar om samhällsplanering. Och alltså, med tanke på vad bilens roll i USA, alltså att bilen i princip står över människan, så under de senaste 30-40 åren, så har man i Portland, som är då huvudstaden i Oregon, långt upp i nordvästra USA, har man ställt om transportplaneringen från en bilorienterad planering till en planering där man då släpper fram fotgängare, cykeltrafikanter och kollektivtrafik. Och inte bara som tomma ord, för den retoriken hör man även i till exempel svenska städer, utan man har verkligen satt det här är liksom, man har verkligen liksom genomfört det här. Och bara visa ett par bilder här. Det här är då från centrala Portland. Den flod som rinner genom centrala Portland. Och här gick tidigare, där den här bilden är tagen, en sexfilig motorväg. Den har man låtit riva för att istället släppa fram cykeltrafikanter, fotgängare, alltså ett gångcykelstråk. Och det är också den stad i Nordamerika som har i särklass högst arbetspendling per cykel. Och till sist en bild från en plats som heter Pioneer Square, som är då ett torg, ett social mötesplats, stadens sociala hjärta kan man säga, i Portland. Och varifrån de nyanlagda spårvägslinjer som han har låtit uppföra i Portland under de senaste 30 åren någonting, utstrålar från den här platsen. Man har byggt upp ett helt nytt nät av spårvagnstrafik. Här står tidigare ett jättelikt parkeringshus som man då lät jämna med marken för att istället skapa en mänsklig mötesplats. Och det visar på något vis vad som, alltså på möjligheterna när viljan finns. För att det handlar ytterst om vi vill eller inte vill. Va? För vill vi så klarar det. Men det krävs också ett stort mått av mod. Va? Kan man göra en sån här förändring i en amerikansk storstad med tanke på bilens roll i USA, då är det ju även möjligt i, skulle jag säga, i svenska och finska städer att göra liknande reformer. Så med de orden så avrundar jag. Hoppas inte jag någon minut kanske höll över. Jag vet inte riktigt när vi började. Men med en del från Samsö i Danmark då, i solnedgång, som är ett annat av de här exemplen från den här boken Omställningens tid, som är ett exempel på omställning till förnyelsebar energi, men också hur man engagerar hela lokalsamhället, som också är väldigt spännande. Så det finns mycket att bita i. Tack.